I solskenet på Domnarsvallen står vi med Peter Rosen Rosendahl, målvakt i Brage. Och vilken fantastisk säsongsinledning vi har fått se. Obesegrad efter 3 omgångar. Och kunde du, Peter, i din vildaste fantasi tänka dig det inför säsongen att ni skulle stå här obesegrade efter 3 spelade matcher? Inledningen har varit jättebra. Det har de varit. Och som lag och personligen så har jag vetat att när vi spelar som bäst och jobbar för varandra så kan vi slå vilket lag som helst. Och vi har som sagt jättebra inledning. Vi har spelat, kanske inte drömspel alla matcher, men vi har jobbat för varandra och det har räckt långt. Och nu står vi här med 7 pinnar. Men det är långt kvar. Om du skulle ta ut någon speciell punkt så som du verkligen vill lyfta fram, att det är det som beror på, det är det som är anledningen till att det verkligen har gått så här bra. Är det någon speciell så här punkt du kan ta fram? Nej, framförallt så är vi en bra grupp allihop. Vi går bra, vi funkar bra tillsammans och det syns även ute på plan att när inte kanske spelet fungerar så tar man jobbet för varann och som jag sa tidigare, det kommer man långt på. Det är väl en stor del. Så vi känns trygga i varandra. Det låter tryggt för oss som gillar Brage att höra att det är god stämning i truppen. Om vi blickar framåt mot fredagens match då. Gais kommer hit och ska besöka Domnarsvallen. Vad ser du som nyckeln i just den matchen? Nej, men det är väl som tidigare. Det viktigaste är att gå ut i början och först sätta prägen på att det är våran hemmamatch och inte visa någon respekt överhuvudtaget och köra vårat race, våran matchplan. Sen som sagt, alla matcher har ju 1000 olika situationer, men det viktigaste är att vi tar jobbet och sen kommer andra komma också. Och jag som har följt väderprognosen, ni hade ju lite otur i hemmapremiären kan man ju säga med all snö. Men på fredag så utlovar de sol, det kan bli uppåt 19 grader. Och nu vill jag höra din hälsning till dalfolket. Varför ska de förlägga fredagsmyset på Domnarsvallen? Ja, eftersom det hemmapremiären första snöar väl bort lite grann där. Men nu finns det väl ingenting att gnälla på om det ska bli sol och upp mot 20 grader. Så det, nu är det bara att lämna hemmen och komma ner och stötta oss på vallen. Så förhoppningsvis så kan vi fixa till en jättefin publiksiffra. Så ska vi spelare på planen lösa ett bra resultat. Då ber vi bara få säga stort lycka till. Nu skippar vi snön. Vi tar fredagsmyset i solen på Domnarsvallen. Tack snälla Peter Rosen Rosendahl. Tack så mycket.